hoppas jag verkligen att ingenting får haka upp sig. För det hela, det är ju så tragikomiskt. Jag måste få berätta för er att jag var ganska nyligen på en mycket, mycket, mycket celeber begravning. Det var hustrun till en berömd författare. Ja, författare, författare, berömd och berömd. Nåja, han var väl inte den trognaste av äkta män. Jag kom mycket tidigt till kyrkan som åskådare, och jag gick längst in i kyrkan, ni vet, över altarringen, för jag var ju så nyfiken. Jag försökte se vem som hade skickat alla kransarna, och medan jag stod där och letade, jag vet inte vad som var, jag måste ha blivit klåfingrig på något sätt, kommit åt en knapp. Kan ni tänka er, plötsligt börjar kistan glida iväg. Ja, luckorna öppnades och jag kände hettan från ugnen, hörde lågorna spraka, kistan rullade in, luckorna stängdes, pang! Och just i det här, pang! In kommer då hela det förnäma begravningssällskapet. Ja, det var faktiskt, det var delar av näringslivet, det var kultureliten naturligtvis, några regeringsmedlemmar. Och precis när de kommer in så börjar någon uppifrån läktaren här, de börjar spela på orgel då, den här underbara humanistiska hymnen. O kosmos, kosmos, vi åkallar dig. Ja, jag tyckte det var så barockt, så jag var tvungen att sätta mig ner och simulera sorg. Men jag kan tala om för er, jag tror inte det var någon där som märkte att kistan saknades. Nej, absolut inte. Änklingen gjorde det definitivt inte. Men så hade han ju heller inte lagt märke till sin hustru på flera år. Sen efter det här så reste sig kulturministern upp. Höll ett briljant tal. Hon talade om värdigheten i en begravningsceremoni utan illusioner, utan retorik. Och hon kunde ju i sanningens namn ha sagt utan ett lik också. Alla var så nöjda, alla grät. Välkomna, mina damer och herrar. Välkomna. Ja, vad ska jag nu säga? Det är trevligt att för mig få göra underhållning med lite dimensioner. Jag tycker om bra texter. Jag har försökt dela in det här programmet i några vinklingar, och de består av 1. Pengar, kommer ni ihåg det här? 2. Kärlek. 3. Film och teater. 4. Andra världskriget. Ja, det är jubileum i år. Och jag har valt artister: Mikael Samuelsson, Ulla Skog, Johan Wahlström, Karin Glenmark. Jag respekterar, beundrar, ibland älskar jag dem. Och då tror jag väl att jag kan viska till er som jag viskar till mina klasskamrater från småstaden när vi någon gång går gemensamt på någon seriös teater. Då viskar jag: Poga, vakna för helvete, nu kommer balletten. The root of all evil. Money is the root of all evil. Won't contaminate it with myself. Take it away, take it away. If a woman call a man honey, and it's all account of his money. Honey and money will soon
be gone. Take it away, take it away, take it away. I got the one I love, I got the moon and stars above, I got my youth and hell. What do I want with the world? Money is the root of all evil. Money is the root of all evil. What contaminate myself with it? Take it away, take it away, take it away. Money makes the world go round, go round, go round. The money makes the world go round, it makes the world go round. Market and the buck or a pound, the buck or a pound. It's all that makes the world go round. The clink and clanking sound can make the world go round. Money, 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 money. If you happen to be rich and you feel like a night's entertainment, you can pay for a gay escapade. If you happen to be rich and alone, and you need a companion, you can ring ting-a-ling for the mate. If you happen to be rich and you find you're left by your lover, then you moan and you groan quite a lot. You can take it on the chin, call a cab, and begin to recover on your 14-carat yacht. Money makes the world go round, go round, go round. Money makes the world go round. All that people are sure of being poor. Money, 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 money. When you haven't any gold in the stove and you freeze in the winter and you curse to the wind at your fate. When you haven't any shoes on your feet and your cold spin as paper and you look 30 pounds underweight. When you go to get the word of advice from that fat little pastor, he will tell you to love and then more. But when hunger comes to rat, rat-a-tat, rat-a-tat, at the window see how love lies on the door. Money makes the world go round, go round, go round. Money makes the world go round, the clink and clanking sound. Money, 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 get a little, get a little, money, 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 clink and clanking, clanking sound. It's all that makes the world go round. It makes the world go round. Ja, förlåt ett ögonblick. Ja, förlåt mig. 1987 fick jag ärva 100 000 kronor. Ja, vad gör man med 100 000 rostfria? Man investerar naturligtvis till exempel i aktier. Sagt och gjort, ganska snart var jag ägare till, gissa? Gissa? Ja, 800 000. Ja, det är ju mycket man kan göra med 800 000. Man kan köpa en ny bil, en tjusig båt, men... ärligt talat, det räcker icke så långt. Därför köper man ett antal förlustbolag. Lägger dem i lager på lager, skal på skal, tills det blir liksom en stor lök. Dipp! Har löken blivit ganska tung, värd sin vikt i guld? Man säljer givetvis för, gissa, vad tycker ni? Ja! 3,6 miljoner. Med dessa 3,6 miljonerna på fickan uppsöker man ett marmorerat kontor i Stockholm City som innehas av det nystartade finansbolaget Finfax. God dag, säger man. Här kommer jag med 3,6 miljoner. Hoppsan, säger direktören för Finfax. Med dessa 3,6 miljoner som säkerhet kan vi tänka oss ett lån på, vad ska vi säga, 40 miljoner. Ja, vad gör man då, mina damer och herrar, med 40 miljoner? Man köper ett antal kontorsfastigheter på vägen mot Arlanda i Sveriges gyllene stråk. Sen förvandlar man dessa till leasingkontor och hyr ut dem och tjänar, gissa. Nu skriver vi nådens år 1990 och det visar sig satan.
att det går lite trögt med uthyrningen. Så man tvingas ta ytterligare ett privatlån på 20 miljoner. Och då är vi framme i 1991. Och finansbolaget Finfax skramlar till, går omkull. Efterträdaren, Nordbanken, kräver tillbaka 38 miljoner. Det har man ju inte. Vad gör man då? Man går till en ny storbank, Sparbanken, och ber att få låna 40 miljoner. Det får man ju inte. Vad fan gör man då? Ja, man skiter i att betala en skatteskuld på 9 miljoner, ett större privatlån förfaller. Vi är nu uppe i 25 miljoner. 25 miljoner! Alltså vad i herrans namn gör man med skulder på 25 miljoner? Hade det varit 25 000 hade man försökt amortera av. Men en vacker dag så står kronofogden på trappan, ringer på, oj, en förtjusande, liten, trevlig man. Och det visar sig nu att man är skyldig staten sammanlagt 60 miljoner! 60 miljoner! Ja, några privata tillgångar har man inte kvar. Villan i Spanien har man skrivit över på hustrun. Alltså, jag måste rent ut säga till er, tack. Ni måste väl säga att det är ett fantastiskt land vi lever i. Ett sånt generöst land. Om ni visste hur mycket kul jag har haft. Hur många representationsmiddagar. Tack ska ni ha, alla ni som ser det här. För det var ju ni som betalade bankkrisen. Hur mycket var det? 130 miljarder. Ja, har det nu så skönt, va? I kylan och snörusket. Själv åker jag ner till Spanien, till villan i Spanien. Men någon måste ju vara hemma. Öppna alla sparpaketen. Tro mig, ni kommer icke att bli lottlösa. Det kommer mera. Sparpaket alltså. Tack ska ni ha. Tack, Sverige! Mina herrar, tar vi mot innerfickan, tar upp ett fotografi av vår älskade, ja i det här fallet är det ju min älskade Karin. Oj, och så ber vi. Mikael, försätta oss med orkestern och Anders, försätta oss i kärlekstrans. Mikael Samuelsson, maestro, please. Av lust och lättja
du är stark och resolut. Där går en tok omkring i stan och drömmer än en dag, fast det är slut. Från ett hav som ett andetag, en evighet till nästa dag. Två älskande som skiljs, hon hade tusen skäl. Nu är för sent att ta Doris. Tack. Det är jag som är Doris. Karloff. I finare sammanhang än så här jag har faktiskt varit det. Mrs. Boris Karloff, ni vet han. Han var min tredje make nämligen. Tre. Min första make var Musse Pigg. Jag var ju bara 14 år när han övertog mig då, från Charlie Chaplin. Musse var en stor personlighet. Folk tror att han var lite löjlig för den där pipiga rösten och den där fåniga vingemutten. Nej, nej, Musse var stoisk. När barnen sprang efter hans cabriolet och skrek pissemunk. Förlåt mig. Tror ni han slog tillbaka? Nej. Han bet ihop tänderna. Hade han det? Jo. Fällde upp suffletten och led. Usch, nej, låt oss prata om något trevligare. Min make nummer två. Carl Alfred. Där hamnar man bokstavligen mitt i spinaten. Det är ett skämt. Film är ett vapen, brukar Carl Alfred säga. Han hade ju varit på sjön och sett världen och så. Ja. Film i ett vapen. Vad jag hade emot honom, det var att han slog mig. Alltid när han fick dåliga recensioner så slog han mig. Vapen, du behöver väl inget vapen, säger jag till honom. Överarmarna är visserligen som blompinnar, men underarmarna, det är ju som rena brödkav. Låt oss prata om något trevligare. Min nuvarande make då, Boris Karloff. Det var före Jane Fondas tid, så att Boris var så att säga den inofficiella ledaren för Hollywoods radikala intellektuella. Film är ett vapen, viskade jag i hans öra när vi älskade, för jag hade ju lärt mig det. Inte älska, utan film är ett vapen. Snacka skit, stöna Karloff. Alla vet att slaget vinns på barrikaderna. Gör dem, ville jag säga, men jag sa inget för att jag är ju kvinna. Usch, nej, låt oss prata om något trevligare. Den svenska filmens framtid. Ja, varför skulle den ha någon framtid? Jag menar, varför envisas man med att göra film här när den gör så mycket bättre, i så mycket längre, i så mycket
större. Boff, kom från ämnet. Svensk film är ett vapen. Mot vem? Jag tror inte amerikanerna känner sig hotade. Möjligen av dokumentärfilmen. Men våra svenska undervattensfilmare, minns ni dem? Det är klart, så grumligt som Östersjön är, det är inte lätt att skilja på en säl och en ubåt. Finland ligger där det alltid har legat, och Danmark har fyrtornet och släpvagnen, och Norge. Och snäll, låt oss prata om något trevligare. Jag tänker gifta om mig när Boris dör. Va? Är han? Vad synd. Då tänker jag gifta om mig genast. Jag har nämligen träffat mitt livs kärlek. Inte helt ung, inte precis nattstånden, snarare återuppstånden, men viril. Han har ett mycket svenskt namn, han heter Anders. Han började som målare faktiskt, han var ett känt namn över hela världen, inte minst i Dalarna, ni minns Dalarna. Anders vill rädda svensk film. Inte som målare, nej, nej, som filmare. Herregud, säger Anders, du vet väl ingenting om film? Ställ bilder, säger han då. Vad är det mot rörliga bilder? Ursäkta fyllbasen. Men han har ett känsligt hjärta. Han har försökt få lite styrsel på det genom att dränka det i alkohol. Jag vet inte om han trodde det skulle koagulera. Anders säger, ja, du kan väl inte bara måla av kulorna rakt upp och ner? Ska de bara stå där och plaska lite med handen i siljan? Det är ju löjligt. Jag ska själv hoppa in i filmen så att det blir lite action. Oj, förlåt. Ja, det kanske är en underbar idé. Jag menar, tänk om Rembrandt klivit in i sina tavlor. Tänk om Goya kutat runt i sina. Tänk om Picasso. Nej. Nej, hans fall hade ju blivit lite svårt att se vem som är vem. Men Anders, han kan måla kroppar, han. Han har alltså kommit på receptet på hur man ska förnya svensk film. Han ska själv in och jobba skjortan av sig i sina egna tablåer, och vartenda öre han tjänar, vartenda öre, tänker han skänka till Svenska Filminstitutet. Mina med. Så när han kör in torpeden i mig, nu säger jag bara som det är, och väser film är pengar, då lägger jag ett finger på hans röda läppar och viskar: nej du, Kuppe lille, film är ett vapen. Ja, visst. Kanske jag får lov att föra ut Doris. ja, Doris går nu. Så, ja. Jo, det var Doris, ja. Ja, det är så här att jag arbetar vid teatern, ja. Ja, det vill säga, jag spelar inte teater, utan det är jag som har hand om blomsterkvastarna. Ja. Vad är det som är så himla roligt, va? Vad är det som är så kolossalt lustigt med det, va? Jag sa, alla kan ju inte bli stora aktörer med en gång, eller hur, va? Ja, i alla fall så kan det, jag ska bara säga, att ha hand om skådespelarnas blomsterbuketter, det, mina damer och herrar, det kan vara ett rent helvete. Speciellt om det är två premiärer samma kväll, va? Kanske 5 skådespelare i den ena ensemblen och 38 i den andra, då blir det lätt fel, ja. Ja, jag minns speciellt en gång när jag av misstag råkar räcka fram en pelargonia. Ja, den skulle stått på fönsterbrädan i kantinen. Jag råkar alltså räcka fram den till en mycket, mycket stor skådespelare. Först stirrar han stel på mig. Sen tog han krukan i handen som det varit Joriks dödskall i handen, va? Han kramade den. Han hade ofantligt kraftiga händer. Ja, visst. Han kramade krukan så att den liksom krackelerade och jorden rann ut mellan fingrarna. Sen log han uppmuntrande mot mig och sa: nästa gång, du lille vän. Ja, alltså, det går många historier vid teatern. Alltså,
De flesta, de är ren lögn. Alltså, någon vill göra sig märkvärdig, visa sig initierad. Va? Att de har varit förtroliga med storheterna. Att man var den enda som hade förtroendet att bära fram kex till Ingmar Bergman. Men nu, mina damer och herrar, ska jag berätta en historia för er. Och den är helt sann. Ja, historien om teaterchefen som våldtog fru Thalia i garderoben. Ja, det var så här. För mycket länge sedan så uppvaktade en teaterchef Thalia, teaterkonstens gudinna. Ja, hon stämde möte med honom i garderoben. Ja, hon ville inte visa sig vid teatern. Det skulle lätt kunna missförstås. Ja, i alla fall medan de var där inne i garderoben så passar liksom företagsnämnden på att tillsätta en ny teaterchef. Ja, visst. Ja, ja, och han spikar genast igen dun. Därför han visste vad hans kollega hade haft för sig där inne. Ja, visst. Ja. Ja. I alla fall inne i garderoben svälte och törstade den stackars teaterchefen i Gävle. Ja. Och ingen hörde honom för att de hade ideligen nya stormöten på teatern. Ja. För en tid sedan så renoverade man teatern och då bände de liksom upp dörren då till garderoben och utföll ett skelett. Bang! Ja visst, det lät som när man kastar en gammal cykel i gatan. Ja. Ja. Nu frågar sig var vän av ordning vad Thalia hade tagit vägen. Va? Ja, det borde ju, inte sant, ha varit två skelett i garderoben. Va? Ja, lös den gåtan den som kan. Ja, det finns de som säger att Thalia aldrig kom till mötet. Andra säger att hon inte finns. Men det gör hon. Ja, visst. Men, mina damer och herrar, hon låter sig icke famnas. Inte på befallning. Det är sant att hon då och då visar sig vid teatern, faktiskt. Men det sker, mina damer och herrar, nästan alltid när ingen kritiker är närvarande. Ja. Thank you.
afton. Ja, på den tiden hade jag ett litet glas mästeri, ni vet, där nere på hörnet mellan Götgatan och Ringvägen. Men i samband med Anschluss 1938 var jag som anslöt mig till civilförsvaret. Ja, för när tyska trupper de samlades på gränsen till Polen, då samlades vi några stycken nere på Norma. Och eftersom Herbert Bengtsson avsade sig så var det jag. Jag fick då hedersuppdraget att leda civilförsvaret i kvarteret Oxenmindre. Min första åtgärd var att samla sand, sand, sand. Säckar till den här sanden, tre spadar, en brandyxa, samt en av sjukvårdsmyndigheterna godkänd förbandslåda nere i pannrummet. Men i samband med Dunkirk, då var vi ju tvungna att utrymma pannrummet på grund av brandfaran, så vi flyttade hela myndigheten in i tvättstugan. Kommer ni ihåg sommaren 42? Ja, nej. Mycket varmt, mycket torrt. Tobruk, el alamein, sand, sand, sand. Säck efter säck in i tvättstugan. Ja, vi övade även förbandsläggning och så gång på gång eldade vi upp ett litet skjul nere vid brandstation. Det var blod, svett, tårar. Sen kom då Stalingrad. Det var då jag inledde själva förstärkningsarbetena i tvättstugan genom att bygga kolossala horisontala stödbjälkar. För ända sedan Pearl Harbor hade jag nämligen insett att matkällaren icke var den idealiska materialdepån. Nej, så när då Stalin och Churchill och Roosevelt träffades i Teheran, då träffades vi några stycken hemma hos mig. Det var Sture Lindén, fru Jonsson och jag. Och vi diskuterade läget i stort. Vi enades om en snabb utrymning av matkällaren, så när amerikanerna landsteg på Sicilien, då stod allt samma i torkrummet. Kommer ni ihåg den 22 februari 1944? Ja, nej. Då följde ryska bomber över Eriksdalshallen. Ja. 10 000-tals fönsterrutor, de sprack över hela söder. Det måste man ju säga att det blev en dubbel triumf för mig. För dels gjorde jag mig en extra hacka som glasmästare. Nej, det hade ingen betydelse. För det viktiga var ju faktiskt att min skyddsrumskonstruktion höll måttet. Det är klart, sandsäckarna föll ner på brandsprutorna, men väggarna de höll. Ja. Sen kom då äntligen dagen D. Det var den dagen Daniel Danell flyttade till Danderyd. Ja, och jag utsågs till chef för hela kvarteret Oxenmindre samt större. På kort tid lyckades jag befria källare och vind från allt onödigt bråte. Och just när jag lyckats organisera upp allt sammans till ett perfekt maskineri, så gav sig Tyskland. Ja, mycket. Jag avtackades i alla fall. Det gjorde jag. Med en riktig brakskiva nere på Port Arthur i samband med Hiroshima. Tack för mig! Thank you.
Karin Glenmark tackar vi och jag. Tack, vi ses. Tack. Ja, vi börjar närma oss slutet. Vad ska man avsluta det med? Man kan väl säga varför försöker man göra ett mycket nöjeprogram? Ja, säg det. Det är väl för man vill försöka uppamma överlevnadslusten så vi får lust och orkar leva lite mer. Jag tror det. Och apropå det så vill jag väldigt, väldigt gärna berätta om min farbror. Ja, min farbror. Han farbror Joe. Han var så tjock. Ja, egentligen vet jag inte varför jag berättar det här. Men jag har alltid föredragit tunga människor. De har gett upp all onödig ansträngning. För de har nämligen insett att vi människor, vi är icke fixerade vid yttre skönhet. Eller hur? Och jag glömmer honom aldrig. När han satt, han gjorde sig förresten en förmögenhet som bookmaker. Det gjorde han. Jag glömmer honom. Han satt på läktaren och tittade ner på kapplöpningarna. Så brukar han säga att den ena kapplöpningen, den flöt ihop med den andra. Och han ville liksom bromsa upp hela livet. Han trodde helt riktigt genom att resa så kunde man få den här. Ni vet. Tick, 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 tick. Den här satans tiden. Att inte gå så fort. Så han planerar faktiskt att resa från Turkiet till Ryssland, till Persien, till Kina, till Japan, till Sydamerika, till Australien. Men tyvärr. Han fick lämna tåget avresedagen på bår efter ett slaganfall. Men det förtog på inget sätt hans önskan om ett långt liv. Om han nu inte kunde resa, alltså rent fysiskt, för det kunde han inte, så kunde han och vi med alltid resa i fantasin. Så vet ni vad han frågade mig? Han frågade mig om jag kunde hitta ett hus åt honom med 365 rum. Ja, 365! Ett rum för varje dag och natt. Och jag letade och letade och letade och letade. Och jag hittade mycket riktigt ett hus där jag räknade. Stort hus, det var ett gods eller en herrgård. Jag räknade rummen där. Källaren var kolossalt stor, om ni ser så här, så stor. Och man delade den i fyra. 1, 2, 3, 4. Och sen räknade med toaletten, köket och badrummet. Då kunde man få det till 52 rum. Alltså 52, ni vet, ett rum för varje vecka. Jag blev tvungen att sätta in en säng på varje... Ja, han kunde ju inte röra sig, så han måste ju ha en säng. Och jag kunde ju inte få plats med en säng på toaletten som jag också använde. Så därför köpte jag en bekväm fåtölj med fotstöd och tänkte att toaletten, den kunde man spara till den näst sista veckan. Och sen... Ja, det var hemskt obehagligt. Sen fick han sitt andra slaganfall den 51:a veckan, just den näst sista veckan han blev... Han blev förlamad i ena sidan. Kunde knappt tala. Jag åkte ut till honom. Han höll sig lugn första dagen. Även nästa morgon. Och då trodde ju hans sköterska att han hade resignerat. Att han skulle stanna där han var. Aldrig. Han har den här överlevnadsförmågan. Lusten att aldrig ge upp. Och nu ska ni få höra. När vi satt där nere på nedre botten i huset så hörde vi plötsligt uppifrån trappan. Det var liksom ett konstigt skrapande ljud. Vi rusade upp, kan ni tänka er. Han hade lyckats ta sig upp ur sängen. Han hade bundit fast sin gamla slips i handtaget på sin resväska. Och där kom han. Krypande korridoren fram med väskan på släp mot toaletten. Ja, det är klart, han kollapsade ju innan vi hann fram. Men det allra mest sorgliga tyckte jag var han gjorde en liten kisspöl på golvet. Men sen log han ett brett leende och yttrade sitt livs sista mening. Ah, det kändes som ett helt
liv. Så gick han över gränsen på sin jorden runt resa somewhere.